Varmt välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Pink Sveriges Media. Och som ni hör, om ni lyssnar väldigt noga, så har jag äntligen uppdaterat och skaffat mig en mic. Jag lyssnade på mitt förra avsnitt där och hörde bara, ljudet var ena kassa alltså. Det är klart att ni ska höra vad fan säger, annars är det inget roligt. Utan jag lyssnar bara, vad fan sa han där? Idag ska vi ta och dyka in i en reaktion på Lyxfällan. Och den här titeln lyder, 1 miljon i skulder. Om ni inte följer min kanal så är det dags att gå in och klicka på följ, subscribe, sätt på den lilla klockan. Så ni ser när jag släpper någonting. 2023 kommer vara mitt år här på YouTube. För nu ska jag köra hårdkörning, pumpa ut så mycket material. Och jag är så taggad. Hoppas att ni är lika taggade som mig. Det hos inkasso på 222 196 kronor. Han har ytterligare skulder hos inkasso på 200. Men den här gubben är ju gammal ändå. Alltså jag köper och de har 1 miljon i skulder tillsammans. Men är det bara på massa random skitsaker? Fan, du köper ett hus, en lägenhet, så du har kapital i grejen och inte bara pissar 1 miljon. Bara, jag köpte 3 bilar och kvadde en av dem liksom. Det beror ju helt på vad vi får se vad som händer. Det är nästan 250 000 som kommer upp mer än det vi hade koll på igår. Jag tänker att jag sitter där och bara bläddrar bara, men vad är det här för någonting? Jag har bara gjort en enkel sammanställning här på alla de skulder som ni har. Ser ni hur lång den här listan är, eller? Otroligt! 218 stycken. Nu slår ihop era påsar nu. 218 stycken. Ni ser totala skulden här. 1 156 898 kronor. Och vad tänker ni? Nej, jag tror inte att det är sant en gång. Jag tror inte att det är sant. Jag tror vi aldrig har sett så många skulder. Alltså, den är ju extrem, den här listan, verkligen. Oavsett hur hårt vi jobbar eller hur mycket vi verkligen vill. De flesta har hört att Patrik gick bort i en trafikolycka. Så jag vill säga det, beklagar sorgen till hans vänner och familj. En tragisk händelse. Han kommer ju leva för evigt i form av att han har gjort så mycket content som ligger ute. Men jag beklagar sorgen. Måste säga det bara. Hjälper vilket vi vill. Och framförallt i den här situationen med Helena och hennes barn. Så vi kommer göra allt vi kan, men vi kan inte trolla bort det där. Vi kan inte trolla bort den verkligheten som ni har satt er i. Nej. Jag tror fan vi inte kan trolla bort och ha 1 miljon i. Men det såg ut att bara vara en massa random skitsaker. Som jag sa innan, fine om du lånar till alltså typ köpa ett hus, en lägenhet så här. Jag personligen skulle aldrig någonsin låna pengar för att köpa en bil. Det är alltså, det finns bättre saker. Köp en begagnad bil, men så här, barn som ligger och betalar 6 lax i månaden. Bara, jag ska ha en fräsig ny BMW eller en Audi eller en Mercedes eller någonting. Man bara, det finns bättre saker du kan lägga dina pengar på. Spara till framtiden kanske. Men det är ju min åsikt i det hela. Men jag tycker att man ska, har du ekonomisk möjlighet så ska du lägga undan pengar varje månad. Tänk på din framtid. Om något går och har en bil, bilen pajar. Du måste punga ut 15 000 för att fixa din bil så du kan komma till jobbet. Då är det bra att ha en safety buffert liksom med dina pengar. Vad tycker ni om det? Skriv det här nere om ni håller med mig, om ni tycker jag är dum i huvudet. Kommentera. Det är bara en sak kvar att hoppas på. Och det är ju skuldsanering. Så vi har med en ansökan här. Kan du vara lovande att skicka in det här bara så mycket? Nej, inte det. När de skickar in en skuldsanering, gubben som kollar bara, vad i helvete? När Patrik har grottar i parets enorma skuldberg här så ser vi tydligt att Stefan, det är bara skuldsanering som gäller. Helens skulder kan vi lösa på annat sätt. Alltså skuldsanering. Det är ju tragiskt då, om man hittar. Alltså i relationen, om bägge två är helt har nada koll på sina pengar. Bara pissar pengar höger och vänster. Det kan ju vara bra om det är en någon medelmåttig så här att okej, okay, du kanske har lite mer koll på din ekonomi. Jag är dum i huvudet, jag skiter fullständigt, så kan man hjälpa varandra. Men är det stolpskott, så blir det ju pannkaka om alltihop. Sista utvägen, och det är få som blir beviljade skuldsanering. Ska det finnas en chans så måste man ju redogöra för vad man faktiskt konkret har gjort för att lösa situationen. Och de bara, vad ska vi göra? Nej, men jag går och tar ett sms-lån och köper något nytt. Jag får den känslan av de här. Det är väldigt blankt i den utan fel. För det är inte så att vi skriver i förlyblanketten och så har vi en skuldsanering, utan det är långt därifrån. Det är ett myndighetsbeslut som står utanför våran makt. Men vi gör den bedömningen att det finns ett halmstrå. Och vi tänker ta varenda chans nu för att rädda er. Eller vet man inte om de lyckades eller inte. I den här relationen vill ni ha fler sådana här. Om ni vill ha några specifika avsnitt, skriv det här nere bara. Och så sen givetvis kommentera kring vad ni tycker om deras situation. Om ni känner någon som har varit i samma situation, ös på med era tankar, jag vill veta vad ni tycker också. Och sen så funderar jag på om jag ska köra reaktioner på gränskontrollen Sverige.
Det kan nog vara lite intressant. Så jag har kikat runt lite, det finns ingen människa som reagerar på det. Tänker att jag ska vara den första människan som drar igång den bollen och köra reaktioner på det. Tack för att ni kollar, ni är bästa alltså. Vi ses i nästa. Ha det gött!